Hej och välkomna till ytterligare en teknikhörna med Miss Evil Knits. Jag vill börja med att påpeka att jag ser inte det här som någon form av tutorial. Det finns jättemycket bra videos på YouTube som förklarar väldigt ingående hur man gör saker. Jag visar ju hur man gör saker. Men jag visar ju olika metoder eller tekniker som jag vill att uppmuntra er till att utforska det här på egen hand. Och jag har den tekniken jag har. Det finns de som har betydligt bättre teknik i form av kamera och ljus och annat. Och jag har den tiden jag har, så att jag gör ju helt oklippta videosnuttar. Men jag hoppas att jag kan ge er en liten helhet och kunskapen för att utforska det här på egen hand och sen så egentligen gräva djupare i maskornas magi. Idag så ska vi prata om avmaskning. Och då är det inte den typen av avmaskning som vi gör på katter och hundar, utan det är avmaskning för ett projekt. Och avmaskningen är ju oftast förknippat med någonting positivt, eftersom det är, då är oftast projektet klart eller på väg att bli klart. Och en avmaskning kan ju också bli någonting väldigt negativt om den nu, när man har stickat hela projektet och sen blir nederkanten, resåren på den nederkanten blir för hård. Det förtar ju liksom hela upplevelsen av projektet. Och kommer man sig inte för att repa upp den och göra en bättre avmaskning, då kan man komma till att man inte använder det överhuvudtaget. Eller att avmaskningen blir alldeles för lös, så att hela projektet liksom tappar själva formen och stabiliteten. Så det tänkte jag att visa några av mina favoritavmaskningar idag. Framför er så ser ni de provlapparna som jag gjorde ifrån lägga upp avsnittet. Så jag tänkte att vi ska bara titta på dem lite närmare hur det blev. Och vi börjar med den som var i rosa. Och det var ju den vanliga stickade uppläggningen. Den är ju ganska elastisk, men man känner här när man kommer ut att det blir stumt, det tar slut. Vi går in och zoomar lite grann. Den är ju också, som ni ser, det är en tråd. Så att den är ju inte så slitstark som kanske en av de uppläggningarna som vi ska se längre fram. Men fördel kan vara ganska lätt om man nu ska plocka upp masker i den här för att kanske sticka en spets eller någonting. Men den stickade uppläggningen på det viset. Enkel att lära sig, funktionabel. Kanske inte någonting jag skulle vilja ha i nederkanten på en tröja eller i halsen. Då så. Sen tar vi den som var i guld. Och det var kedjeuppläggningen. Den här tycker jag blir väldigt snygg. Här ser ni då som en guldkedja som blir i nederkanten. Och man ser också en form av kedja. Och då ser ni att det är som dubbeltråd. Så det här är ju en stabil och hållbar uppläggning. Så där skulle jag nog vilja ha som rät sida. Och på AV-sidan. Så har jag ju börjat med ett varv avia. Så där tycker jag också att det faller väldigt. Det blir väldigt snyggt. Den här är ju elastisk. Zoomar ut lite. Man kan ju tycka att den är ungefär lika elastisk som den stickade uppläggningen. Men den här blir liksom inte, det får inte ett stumt stopp. Utan den fortsätter och fortsätter. Så det är en bra elasticitet. Och elasticitet tycker jag också är att den går tillbaka igen. Så det här tycker jag är har en bra elasticitet i det hela. Det man kan veta är att den här har en tendens att om jag hade stickat det slätstickat här
så hade det krullat sig väldigt mycket. Så den kanten behöver ha stabiliteten med att man stickar då lite... Stickar man bara slätstickning så kommer det att rulla sig väldigt mycket. Så man behöver ha några aviga varv på framsidan för att förhindra det. Så den är snygg, tycker jag. Så det var kedjeuppläggningen. Om vi då tar den ljusblå, så var detta ju den här vanliga korsuppläggningen, long tail, som också snygg och enkel, har också en bra elasticitet och den går tillbaka. Den kan nästan jämföras med kedjeuppläggningen, skulle jag nog kunna säga. Nu är det här garnet ganska elastiskt i sig. Det är Sannes Per Gynt. Så här ser man ju hur den blir. Så den är ganska lika på både framsidan och baksidan i och med att det får de här som ser ut som aviga masker. Och så är det på det viset underifrån. Så ganska elastisk. Och hyfsat hållbar. Sen har vi den grå som blev den som är den dubbla korsuppläggningen som jag kallade för. Jag vet inte om det heter så på svenska, men German Twisted cast on. Tror jag den heter på engelska. Och den är ju då lite mer garn i den hela. Så den låter lite grann det som man kan känna vid kedjeuppläggningen. Att den sträcker, men sen kan den fortsätta att sträcka. Så att det är en bra elasticitet i den. Som inte blir stum efter en liten stund. Utan den har liksom den fortsätter. Så den här tycker jag också är bra elasticitet. Och den är både stabil och den är också liksom tålig, för att det är liksom mycket garn i kanten. Så blir det slitet någonstans så havererar det inte hela uppläggningen. Så German Twisted. Och sen avslutade vi med den som är tubular. Nu var jag inte, när jag stickade den här provlappen, så la jag inte in de här lyfta maskerna. Utan här ser ni att den är ju stretchy hela vägen. Jättestretchy. Och man kan också då se att det är som att resåren bara fortsätter över kanten här. Så den här är jättesnygg om man ska ha då resår, en plus en resår. Och det finns även, det kan ni titta på YouTube, hur jag gör för att om jag vill ha 2x2 resår. Det är egentligen bara lite tricks på första eller andra varvet så får man till det. Men det är inte svårt, man byter plats på maskerna bara. Så, det var ju det som jag, de provlapparna som det blev förra gången. Jag måste säga att det är riktigt tråkigt att sticka provlappar. Men jag gjorde det för er skull. Idag ska vi som sagt maska av. Och jag har 5 provlappar och vi ska prata om 5 olika metoder för att maska av. Som jag tycker är smakliga och bra att ha i sin arsenal. När man maskar av, då kan man ju välja om man gör det från avsidan eller rätsidan. Och det beror lite grann på hur egentligen man tycker att avmaskningen ser ut, vad det blir snyggast. Nu har jag stickat rätstickade provlappar för enkelhetens skull. Och det kommer ju att vara ett avigt varv där jag maskar av. Men det kunde lika gärna varit att man hade då maskat av då när det varit ett rätt varv. Men nu är det så här. Och det är då tekniken som jag ska visa er och ungefär hur det ser ut. Den första
som vi ska ta och jag visar avmaskningen. Det är en sydd avmaskning och det är därför jag har nålen framme. Och det är en väldigt enkel sydd avmaskning som passar jättebra för ett slätstickat eller rätstickat plagg. Det går självklart att använda det på resår också, men när vi kommer bort till det här tubular så ska jag visa hur man gör just en sån sydd avmaskning som motsvarar uppläggningen. Men här ska vi ta en vanlig sydd avmaskning och jag tror den brukar kalla för Italien ibland. Men vi säger vanlig sydd avmaskning och den är jätteenkel. Det börjar bara med att ta ifrån vänster till höger på den första maskan och dra av den på det viset. Sen gör man så här. Ta igenom två maskor. Och sen så tar jag från vänster till höger och drar av en maska. Så det är lite grann som att dansa jänka det här. Så två maskor från höger till vänster. Och en maska tillbaka från vänster till höger. Och så drar vi av den. Och det fastnar i stativet här. Så. Så. Två maskor framåt. Och en maska. Ja, ni får testa någon gång och filma er själva. En maska bakåt. Och så tar vi av den. Två maskor framåt. Bara det krånglar här nu. Så. Och en maska bakåt. Så drar jag av dem i samband med att jag lossar eller drar igenom. Så, två maskor. Framåt. Och en maska bakåt. Så, två masker bakåt och en framåt och ta av. Två masker bakåt och hur mycket jag drar åt, alltså tajtar åt garnet, det får man känna efter lite grann. För det är ju det som avgör hur tajt eller hård min avmaskning blir. Så har vi kommit till det sista. Två masker. En där. Och sen tar jag bara. Drar igenom. Så det här är den sydda avmaskningen. Som ni ser, ordentligt stretchig. Men det är som sagt, va, det beror ju på hur mycket jag tajtar åt. Kanske inte blir helt jämn nu, men det blir så när man försöker maska av framför kameran. Och jag skulle nog tycka att man känner, den är betydligt mer elastisk
än vad nederkanten är. Här känner man att det är liksom lite stumt. Så den här är bra elasticitet. Så har man en rätstickad eller en slätstickad kant så kan jag verkligen rekommendera den sydda avmaskningen. Ja. Så ser den ut. Då lägger vi tillbaka den där. Då ska vi börja sticka. Och vi ska ta en annan elastisk avmaskning. Bara få ordning på allt garn här. Och då tar vi den guldiga. Och vad vi ska göra här nu, det är en som jag inte heller vet om det finns något bra namn på det. Jag letade lite grann. Men den är en elastisk avmaskning. Som är stickad då. Och man börjar med att sticka två maskor. Sen tar jag över dem. Men jag drar inte ur den andra. Utan jag stickar de två maskerna tillsammans i bakre maskbågen. Vi zoomar in. Stickar en till. Man hade ju kunnat säga att jag tar över dem på stickan. Och sen så stickar jag med bakre maskbågen. Men det är ju bara ett moment för mycket. Så stickar en maska. Stickar dem tillsammans i bakre maskbågen. Sticka en. Tillsammans i bakre maskbågen. Sticka. Tillsammans. Sticka en. Tillsammans. Och här ser ni att det bildar en väldigt fin kant här uppe på. Ser det som en virkad eller som att det är en stickad kant på ovansidan. Hur stretchig den här blir, det är också lite grann beroende på hur mycket jag tajtar åt mina maskor. Men man kan vara ganska ungefär samma fasthet som man stickar normalt. Tycker jag fungerar alldeles utmärkt. Jag ska strax se hur stretchigt det här blir. Så. Så här ser ni. Det är en bra stretch i detta. Samtidigt som den är ganska så, man säger, stabil. Den är inte för sladdrig. Den är ungefär lika mycket stretch som kedjeuppläggningen. Så de är ganska lika. Så det här tycker jag är en uppläggning av avmaskning som passar bra ihop, för det blir liknande ifall man till exempel gör det på någon grytlapp eller något liknande. Så, och jag tycker att den är väldigt snygg också på det viset att det blir som en bra och stabil kant, så att det blir liksom som en snygg kant där uppe på. Som en liten hylla. Och den här brukar jag använda på tröjor. När jag inte gör någon sydd avmaskning. Och jag brukar använda den i toppen på sockor. För jag tycker att den ger en bra elasticitet. Och jag har en strumpa här. Som jag har använt den på. Nu är det här använd. Men ni ser ovankanten. Den här är ju då, det är ju falska flätor. Och jag gör som så att när det är avigt, då istället för att då sticka en rät maska
så stickar jag en AV-maska och sen stickar jag ihop de två maskerna i bakre maskbågen, precis som jag visade. Men det gör att då får jag ju liksom de aviga maskerna hela vägen upp. Så det blir snyggt. Så här har vi en. Och här ser ni att det här är rejält stretchigt. Så tycker det är en bra avmaskning att ha där jag verkligen vill ha en elastisk kant. Så. Det var den elastiska. Då ska vi se vad jag hade tänkt mig sedan på den ljusblå. Ja, vi ska göra en I-cord avmaskning. Det är också en snygg avmaskning. Och om ni tittar på I-cord, hur man gör den, så finns det ju att man kan göra den med 2 eller 3 eller 4 eller ja, nästan hur många maskor som helst. Det är egentligen bara liksom tjockleken på den. Men jag tänker att vi gör 3-maskig I-cord. Det innebär att jag lägger upp ytterligare 2 maskor och jag gör den stickade uppläggningen på det viset. Så nu blev en maska blev 3 istället. Och sen gör jag som så att jag stickar 2 av dem. Och när jag kommer till den tredje så stickar jag den i bakre maskbågen. Sen får jag tillbaka alla 3 på vänster sticka. Och sen börjar jag från början. Sticka 1, 2 som vanligt. Och sen den tredje stickar jag då tillsammans med nästa maska i bakre maskbågen. Så tar vi och tappar tillbaka dem igen. Så stickar vi 1, 2 och den tredje i den bakre maskbågen tillsammans med nästa. Så det sista steget påminner ju om den elastiska avmaskningen. Vad som händer här, det är ju att det här garnet, det går ju då på baksidan och stickas ihop med den första maskan. Så det är det som drar ihop det så att det blir som en liten en kord. Vi ska se hur det ser ut när jag har gjort klart kanten. Så tar vi tillbaka. Och sen så gör vi 1, 2 vanliga. Och sen sticka 2 tillsammans i bakre maskbågen. Hur stram den här I-corden blir, det är ju egentligen beroende på vilken stickstorlek jag har. Och självklart då tjockleken på garnet. Vad man kan tänka på ifall man stickar hårt, det är att jag kanske går upp lite grann i stickstorlek. Så istället för som man oftast gör när man stickar nederkanten eller gör en kant att man har lite mindre stickor, så kan man här kanske välja att gå upp en halv storlek på stickorna. Bara för att de här maskerna då inte ska bli för hårda. Och så kommer vi då snart komma till kanten. 1, 2 och sen har vi 2. I det bakre. Så femte finns det ju lite olika sätt på hur man kan avsluta det här på snyggaste sättet. Men nu gör vi det bara enkelt. Så det här är ju då I-cord avmaskningen. Och tittar vi på baksidan så i och med att jag då förde garnet bakom så är det dratt ihop sig så att det har bildats som en
en kant runt, som en rullad kant runt. Och det här tycker jag är en väldigt snygg avslutning eller början på ett plagg. Det ser ju som väldigt vårdat och snyggt ut. Och den är ju, det är bra elasticitet på den. Och motsvarar rätt så bra den korsuppläggningen som jag gjorde här nere. Där har de ganska lika. Det är en bra avmaskning att göra just om man vill ha lite stabilitet på själva plagget. Så att det inte liksom bara delar på sig ut, utan att det finns en stabilitet. Ibland kan man vilja ha det längst ner på en ärm. Men den är inte lika elastisk som stickningen i sig. Utan det finns ett stopp i den. Och vill man då som sagt ha den lite mer elastisk, så rekommenderar jag att gå upp en halv storlek i maskor. Så jag får de här maskorna lite större helt enkelt. Sen finns det säkert varianter där jag ökar ett antal maskor på varvet innan då för att få mer. Men det här tycker jag är snyggt. Och jag har ett plagg som jag kan visa. Det är min Stockholm slipover som jag då använde mig av I-cord avmaskning. Både i nederkanten där jag då stickade rätstickat nederkant. Och den har en, som sagt då, det är inte lika elastiskt, men det gör en bra kant här nere. Så att den liksom inte fläker ur. Och i och med att jag har gjort då en delad nederkant, så kan det vara bra att ha en lite stabilitet. Och jag gjorde också I-cord avmaskning i ärmhålorna. Och här är det ganska stumt. Här jag har blockat ut den. Och här gick jag inte upp i storlek på maskerna. Men det är också så jag ville ha det, så att inte ärmhålet blev för stort. Och samma sak här i halsen. Ganska stumt. Men det är så jag ville ha den, just för att det ska bli en stabilitet i halsringningen här. Så inte superelastisk. Men ger en bra finish på ett plagg och en stabilitet. Som ni ser här. Så riktigt snyggt. Också snyggt att ha till exempel på sjalar eller annat. Så. Det var I-cord avmaskningen. Då kommer vi till den gråa här nu då. Där jag gjorde den här German Twisted. Och här så ska vi köra en isländsk avmaskning. Och den lärde jag mig för några år sedan. Eller något år sedan, kanske. Och jag tycker att det är en väldigt fin avmaskning att ha just när man stickar rätstickat. För den blir lite grann som, nästan som en in- och utåtvänd I-cord, kan man säga. Vi startar genom att bara göra en maska, ta av den och sen hämtar vi den bakifrån och sätter tillbaka igen. Då så. Det här är då samma rörelse egentligen hela tiden. Men jag går in genom den maskan, den första maskan. Hämtar nästa maska. Så att jag kommer ut igen. Hatten där. Och så stickar jag den. Så jag stickar den liksom genom den första masken. Och sen släpper jag bägge två. Sätter tillbaka den. Vriden så jag går bakifrån. Det är för att få en liten vridning på det. Sticker in. Genom. Hämtar. Ändå maska och kommer ut igen. Så stickar jag den här. Och släpper allt upp. Och sätter tillbaka. Sticker in. Hämtar. Och här kan jag ju välja då att
dra åt den där första masken lite grann. Och sticker och släpper alltihopa. Sätter tillbaka. För genom att ha den första masken ganska lös så blir det ju lättare att hämta nästa maska. Så. Och då kan jag dra till den lite. Och så stickar vi, släpper allting. Och sätter tillbaka. Jag sätter då tillbaka den så lite vriden. Gå igenom. Hämta. Tajta åt lite. Och sticka. Tillbaka. Så, hämta. Kan tajta åt lite grann. Sticka igenom. Och släpp. Och sätt tillbaka. Så. Och sen så, som sagt, hur mycket man tajtar till den, det är lite grann hur mycket jag drar åt maskorna helt enkelt. Tillbaka vriden. Hämtar upp. Tajtar åt lite grann. Hämtar upp. Tajtar åt. Och släpper alltihopa. Så. Så får vi den då, den isländska avmaskningen. Och varför den heter det, det vet jag inte riktigt. Kanske för att den görs på Island. Och som ni ser så blir den väldigt snygg tillsammans med rätstickat. Det är lite knöligt här för att jag inte drog åt ordentligt. Så den blev lite ojämnt. Elastiskt. Så är den, tycker jag, motsvarande ungefär den här German Twisted. Kanske lite tajtare. Vi jämför med I-corden. I-corden är hårdare. Och den här elastiska är ju mycket mer elastisk. Man kan nog säga att den isländska ligger lite grann mitt emellan. Jag använder den här gärna på sockor som jag stickar nerifrån tå upp. Och jag maskade precis av den här sockan med just den isländska avmaskningen. För det här avslutar jag då med rätstickat. Jag avslutar med ett varv räta maskor och sen så var det själva avmaskningen. Och jag tycker att det blir snygg, för det blir så som en fortsättning på de här det rätstickade gröna. Och rent elastiskt, så ja, jag känner att det är en kant, den fortsätter inte i evighet. Men det motsvarar elasticiteten av resten av strumpan. Nu är inte de här blockade eller någonting, så det viker till sig lite. Så ja. Det här tycker jag är en bra avmaskning att lära sig att ha i sin arsenal. Den isländska. Så då ska vi ta Save the best for last.
Oj. Och det är ju det som är... Oj, nu rullar alla stickorna här. Det som en del tycker är jättesvårt att hata. Och det är den här tubular bind off. Och kan jag säga på engelska, det som vi kallar för avmaskning eller att maska av. Det heter i regel bind off, men kallas också ibland för cast off. Och tubular bind off. Tekniken är i princip samma som att göra med maskstygnen. Där man syr ihop till exempel under ärmhålorna eller fäster två projekt ihop. Man syr ihop dem istället för att göra three needle bind off. Så lär man sig den ena tekniken så kan man ganska snabbt applicera det på den andra. Och tubular bind off är jättebra just när det kommer till någonting som är resårstickat med då one by one rib, vad jag kallar det för, eller en gånger en resår. Och det här finns ju också flera olika videor, en del lär ut på olika sätt. Jag hittade en som jag trivdes med och har fortsatt med den. Jag gör inte någon speciella setup i början, utan jag kör bara på. Och det är egentligen fyra steg, en sån tubular. Och vi börjar med steg ett. Från vänster till höger. Och så tar jag av den. Ska vi fästa trådarna kanske? Sen ska vi vara i bild också. Så. Sen går vi från höger till vänster i en rät. Och drar igenom. Ja. Så. Och sen går vi från höger till vänster i en avig. Och tar av den. Men var allting fastnar nu då? Så. Så att nu har jag då gjort. En rät har jag tagit av. Jag har dratt igenom en rät. En AV har jag tagit av. Och nu går vi mot AV igen. Och då kommer jag in från baksidan. Jag greppar tag runt den där på det viset och drar igenom. Och det var den fjärde maskan, eller fjärde, oj, delen av det hela. Så då börjar jag från början, en rät där jag går från vänster till höger, plockar av, så ut med den. Jag tar nästa rät, där jag går från höger till vänster, alltså in. På det viset. Sen tar vi och går på de aviga. Då gör jag från samma sak, från höger till vänster. Men jag plockar av den samtidigt. Och sen tar vi nästa avia där jag går in, sticker in den mellan. Jag fångar upp, så den främre maskbågen är den jag fångar upp. Nu får jag med provlapparna här. Bort med dem. På det viset. Och det var den fjärde. Det zoomar ut så. Slipper jag hålla på och virra så mycket. Så ett. En rät som jag tar av. Så det är ju knitwise jag gör den. Så som man sticker in om jag skulle då göra en rät. Jag tar nästa rät där jag sticker in den purlwise.
Det var nummer två. Sen tar jag, går jag på de aviga. Då tar jag en avig. Som jag skulle göra då, pearl. Och släpper den. Det var nummer tre. Och sen så tar jag då den som jag går in mellan maskorna. Fångar upp i den främre maskbågen. Som jag skulle göra då knitwise. Och det var nummer fyra. Så knit. Purl. Purl. Och knit. Det är alltså från vilket håll som själva fångar upp eller går in genom masken. Så en rät maska från vänster till höger. Men då. Och sen tar vi en rät maska igen från höger till vänster. Sen tar vi en avig maska från höger till vänster. Och sen den fjärde då som jag går in bakom. Om man tycker att det är svårt, alltså som går in och fånga upp, så kan man gå igenom hela. Och sen så kommer jag här då och sticker den så här, knitwise, alltså ifrån vänster till höger och ut igen. Det är samma sak. Så det var nummer fyra. Och den här, den fjärde steget, det underlättar ju jättemycket om man har först fäst sina trådar. Så. Om man har en sån här nål som är böjd, då är det lättare att kroka runt det. Så vi tar igen ettan från vänster till höger. Maskar vi av en rät maska. Sen går vi från höger till vänster, också i en rät, och drar igenom. Sen tar vi den aviga från höger till vänster, plockar av. Och sen gör vi den fjärde, en avig som jag kommer in bakifrån, hämtar upp den bakre maskbågen, eller främre maskbågen, och drar igenom. Så, knit,
Pearl. Pearl. Och S2 knit. Och sen avslutar jag bara på enklaste sätt. Så, då har jag gjort en tubular bind-off, en sydd avmaskning för att användas vid resår, en gång igen, resår. Och här ser ni att den är likadan då som den är i själva uppläggningen. Så här kan det vara svårt att veta vilket som är uppläggning och vilket som är avmaskning. Och här gäller ju då att dra åt tråden lagom mycket. Tillräckligt mycket för att maskerna ska synas. Men inte så mycket så att det blir stumt. Och här ser ni ju att här har vi ju en rejält med elasticitet i detta. Och att använda det här till exempel på en mössa, en kaul, nederkanten på muddar, på halsen är ju perfekt. Så, där hade vi de 5 stycken olika tekniker för avmaskning. Vi hade den sydda, som ju är betydligt enklare än tubular. Som är att vill man ha en sydd avmaskning så rekommenderar jag ju definitivt den här. Den är bra elasticitet i den och väldigt enkel att sy. Vi har den här elastiska som jag tycker ger en väldigt snygg kant uppe på. Som är en dekorativ kant för både plagg och andra accessoarer. Och bra elasticitet i den. Sen hade vi I-cord, som också blir väldigt snygg. Inte lika elastiskt, utan mer en stabil. Och man kan få mer elasticitet genom att jag ökar storleken på stickorna då, så att maskorna blir större helt enkelt. Och sen hade vi den isländska, som blir snygg tillsammans med en rätstickning och också en rätt bra elasticitet i. Lite som I-corden, att det finns ett stopp i det, den fortsätter inte i evigheten, så det finns en stabilitet. På den Lila Winter som jag håller på att sticka nu så använder jag mig av den isländska avmaskningen i muddarna. Och det ger liksom en bra stabilitet i det hela. Och sen avslutningsvis en tubular bind off. Och där nere hade vi en tubular cast on. Då så. Hoppas att det här avsnittet var lärorikt. Så får vi se vad som kommer nästa gång.